Godmorgon internet! En sak idag ska handla om det som närmast kan beskrivas som en, en landskamp mellan Sverige och Indien. Eh, vissa skulle kalla det ett krig men jag tycker det är att gå alldeles för långt. Man skulle också kunna säga så här att En sak idag ska handla om Pewdiepie. Och då säger en del av er, äntligen 300 avsnitt och äntligen handlar det om Pewdiepie. Och andra säger, åh oh, nej, inte här också. Det handlar naturligtvis om det här. Och jag ska förklara varför jag pratar om det här idag. Det är nämligen så att i natt så drömde jag att T-series passerade Pewdiepie. Det är alldeles sant. Det var nattens dröm. Jag brukar inte ens komma ihåg mina drömmar men när jag vaknade imorse så var det väldigt klart för mig att T-series hade gått om Pewdiepie i kampen om flest prenumeranter på, på Youtube. Och att jag överhuvudtaget drömmer om det här det kan tyda på två saker, antingen att jag är svårt skadad eller att det här faktiskt är någonting som är intressant på riktigt. Um. Jag tror de flesta av er vet vem, vem Pewdiepie är. Men sammanfattningsvis, han är alltså född i Borås, bor i Brighton nu. Han är en svensk YouTuber som i många år nu har haft kronan av att vara den största YouTubern. Han har för närvarande 87 miljoner prenumeranter, subscribers. Och han var den som överlägset först passerade 50 miljoner. Han har överhuvudtaget varit banbrytande och definierande när det gäller det här begreppet att, att vara en, en YouTuber. Han fyller 30 år i år. Hans YouTube-kanal fyller 10 år nästa år. Han satte upp den 2010 när han hade, han, han pluggade ingenjör på Chalmers, droppade ut, eh, försökte komma in på någon reklambyrå tror jag, misslyckades med det. Och eh, bestämde sig för att satsa på en, en YouTube-karriär parallellt med att han jobbade i en korvkiosk och, och, och gjorde lite grafiskt arbete åt andra. Det är Pewdiepie, self-made man, för vi vill kalla honom. Eh, har de senaste åren tjänat fantasisummor på Youtube. Eh, lever tillsammans med Marsha som också hade en, en Youtube-karriär som Cutiepie. Eh, hon har däremot inte varit med in ett, på fyra månader, förutom att hon häromdagen var med i en liten Q&A med Felix och berättade vad som har hänt sen hon, hon lämnade Youtube och sådär. Eh, kontroversiell kille, har varit inblandad i massor med saker. Har ni läst om honom i traditionella medier så är det förmodligen i någon av de här skandalerna som han har varit inblandad i. Skandaler som jag då tycker påfallande ofta har eh, berott på att man har valt att missförstå honom och sådär. Han, han gör också mycket gott, djupt inblandad i välgörenhet och så vidare. Det är Pewdiepie, å ena sidan, Felix Kjellberg. Å andra sidan har vi T-series som är eh, Indiens största, tror jag, eh, eh, record label, eh, skivbolag de heter egentligen, det här är så kul, de heter egentligen Super Cassettes Industry Private Limited. Super Cassettes, då fattar ni lite grann var de kommer ifrån. De grundades 1983 gör film och musik med Bollywoodskt tema. De står för runt 35% av all musikförsäljningen i Indien. Och de är gigantiska. De började på Youtube 2016. Och har naturligtvis då i kraft av sin position i Indien kunnat klättra snabbt i antal prenumeranter. Och det här uppmärksammade Youtube communityt, gemenskapen där att här kommer ett indiskt företag och är på väg att ta över makten. Och då blev det lite grann så här, oavsett om man gillade Felix eller inte så hamnade man på hans sida. Man ställde sig på hans sida. Man ville att han skulle fortsätta ligga kvar här. Och som ni ser här nere nu, nu är det alltså bara 18 000 som skiljer. Jag kollade på Twitter, det har tydligen varit neråt 800 i natt som har skilt bara i kampen mellan de här två finns artiklar som indikerar att det vid något tillfälle runt den 24 februari faktiskt var så att T-Series var störst. Men att det då berodde på att, att YouTube var inne och tekniskt på algoritmerna och plockade bort fake-konton, ni vet sånt som de gör ibland. Och då blev det tillfället en obalans där under ett par sekunder så var T-Series faktiskt större än Pewdiepie. Men det här är alltså sånt jag ligger och drömmer om på natten. Och det gör jag för att det här är ett spännande fenomen att betrakta. Börjar man liksom ge ner i det här så inser man hur allting är ett rabbit hole. Som den här låten som ligger och rullar i bakgrunden. Mm. Ja det är faktiskt Felix Pewdiepie som sjung, rappar eh, Bitch Lasagna. Eh, och så börjar man gräva i det och så hittar man det memet och så, och så går man djupare ner i det rabbit-hålet och allt runt det här är intressant. och Alla tecken tyder nu på att vi är på ett trajectory här. Trots Felix fans försök att, ni vet om har hackat New York Times hemsida, eller var det Washington Posts hemsida. De har kuppat under Super Bowl med stora skyltar på läktarna som gick ut till miljontals då, hundra miljontals tv-tittare och äh, det har varit den ena kampanjen efter den andra för att försöka rädda Felix på tronen här. Så kommer han förmodligen att förlora. Och det ligger i den här den här tiden här nu att, att det kommer att hända när som helst. Och därför vill jag sätta just på detta. Jag vill att ni går in och kikar på det. Och, och, och den dagen som det händer på riktigt så kommer man naturligtvis att explodera med, med skriverier och funderingar och analyser runt vart YouTube är på väg någonstans. Jag vill bara att ni ska vara redo för det. För att YouTube är viktigt på riktigt oavsett vad ni tycker om Felix. Själv har jag ett stort hjärta för honom. ja det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Um, det kommer en imorgon <laughs> Be so sure.